Hejsan, Jakob Lutsander heter jag och jag har gjort en guide om att studera på distans. Och det här är ett arbete för min svenska 3 på allmän kursdistans, muntligt framförande som jag har jobbat med i 4 veckor. Och studera på distans är, det kan se ut lite hur som helst, liksom ens klassrum. Det här har jag gjort en liten bild. Ofta ser det kanske inte ut så här, men det ser trevligt ut. Lägga fram lite chips, lite dricka, matteboken där och sitta och studera. Jag hittar en annan bild. Den här killen har dragit ut alltså datorn på stranden där och han sitter och studerar på distans. Kanske gör han det, jag är inte säker. Det ser väldigt, väldigt trevligt ut, men jag vet inte om det är den perfekta situationen för att studera. Jag skulle kanske bli distraherad. Men det ser bra ut i alla fall. Så för att studera på distans har jag kollat lite på fördelar och nackdelar som jag ser det. Och en av de bästa fördelarna är att det är väldigt flexibelt. Man kan sitta var som helst och ganska mycket också när som helst under dygnet och vart som helst på jorden och göra sina uppgifter. Jag har under mina 3 år, jag studerade på distans under 3 år. Jag har varit i ganska många länder, Thailand och Vietnam och Taiwan och Polen och Sverige och Filippinerna och Indonesien. Jag har varit runt ganska mycket och suttit på studerat på distans och det funkar väldigt bra för mig. Det är också tidseffektivt tycker jag. Man behöver inte slösa så mycket tid, utan när jag är redo för att göra mina uppgifter, då öppnar jag datorn och så kan jag göra dem direkt. Jag får det liksom i ett program på datorn i webbläsaren. Där kan jag öppna upp, se vad jag behöver göra och så gör jag det direkt utan att liksom slösa så mycket tid på annat. Och en annan sak är att det är väldigt lärande, man lär sig mycket och man blir bildad och det är lite meningen med att studera från första början är väl att man ska lära sig, så det är tur att det funkar. Jag har också kollat lite på nackdelarna. Och en av dem är att det är lite antisocialt kan det vara. För man sitter oftast själv och studerar. Man går inte till ett klassrum och träffar liksom klasskamrater på samma sätt. Jag har mina klasskamrater som jag träffar ibland när vi har liksom Skype-möten och så. Jag ser dem när de gör videopresentationer, men det är inte samma sak som att träffas liksom ansikte mot ansikte. Och det här kan vara både bra och dåligt för mig. Jag tycker faktiskt det är väldigt bra att jag får sitta själv och studera. Det är bra, kan fokusera och koncentrera mycket bättre. Och jag är ändå ganska social av mig. Så jag känner inte att det är ett problem för mig, men för vissa kanske det blir så att om man bara sitter hemma, bor själv, studerar på distans, kanske det blir lite att man blir isolerad eller så. Så det är en sak att tänka på. En annan sak är att man kan få lite bristande rutin. En vanlig skola så kanske man behöver vakna på morgonen och gå upp klockan 8 och sen ta sig till skolan och så sen så när man väl är där så har man en lärare där som säger åt en vad man ska göra, så det blir lite att man får, när man studerar på distans så kan man göra uppgifterna när man vill och för mig blir det lätt. Jag gillar inte att vakna på morgonen så jag sover gärna länge och så dagen efter så sover jag ännu längre och så sen så sover jag liksom bara på dagarna och man får lite bristande, kan få bristande rutin. Det är en annan viktig sak att tänka på. Och sen så självkontroll är någonting, både positivt och negativt. Har man problem med det här så kan det bli svårt att studera på distans. Har man koll på det, har man bra självkontroll så är det nog inget större problem. Det är mycket eget ansvar och man får liksom själv ta sitt ansvar när man ska göra uppgifterna och se till så att det blir gjort. Det är inte så mycket att någon kommer och tjatar på en, utan man får göra det själv. Ta sitt eget ansvar. Och jag har skrivit lite om vad som behövs för att studera på distans. Det viktigaste är en dator. Jag har studerat 3 år. Det första året då köpte jag en dator.
ungefär 3000 kronor. Jag köpte den från en hemsida på internet. Den funkar ungefär 2 år, sen så började den bli för sakta. Jag kanske skulle använt den, kunna ha använt den ett år till, men det är jobbigt men seg dator är det inte speciellt bra. Så jag köpte en ny dator igen. Den här kostar bara 2500 kronor, kanske inte ens det. Den var väldigt billig. Det är viktigt att ha en dator och ett headset till datorn. Jag har haft ett riktigt headset som jag köpte för 3 år sedan för mindre än 150 kronor. Det höll nästan 3 år. Nu hittade jag den i väskan och det var inte 1000 bitar, men i alla fall 10 bitar. Det gick inte att använda. Så jag använder den här nu, som är för telefon, och den är inte den bästa, men det är bättre än att inte ha något headset alls i alla fall. För har man inget headset så blir det inte så bra när man gör sådana här presentationer eller när man måste ha ett möte, videosamtal för ens klasskamrater och lärare. Så blir det väldigt jobbigt att lyssna på om man har dåligt ljud. En till sak är viktig är att ha en internetuppkoppling för att kunna koppla upp och få sina uppgifter. Och gärna en bra internetuppkoppling. Det behöver inte vara den snabbaste, men i alla fall så att den funkar och göra videosamtal utan problem, utan att det hackar. Det är jättejobbigt om man har ett videosamtal och så kanske man är flera stycken i en grupp och så är det någon som har dåligt internet och det bara hackar och man inte hör vad de säger. Det är jobbigt. Och en till sak som inte är nödvändigt, ja just det, en mattebok kan man också behöva. Jag har 2 år så jag har fått läsa matte. Första året så köpte jag en mattebok för då fick jag köpa en ny eftersom att den matteboken vi hade skulle använda då, den var helt ny. Den var liksom helt nylanserad, så den fanns inte att köpa begagnad. Så jag försöker köpa den nya versionen då för ungefär 450 kronor. Och nu sista året så jag har också pluggat matte. Jag köpte en begagnad för 250 kronor på en hemsida på internet där man köper och säljer begagnat. 250 kronor plus 75 kronor i frakt, och den här hoppas jag på att kunna sälja sen igen för 250 kronor och få tillbaka mina pengar. Och sista saken som inte är nödvändigt men kan vara bra att ha, ett gott humör är en bra egenskap och det gör det kanske lite lättare att studera. Vad man inte behöver är till att börja med en penna. Helt överskattat. Jag har gjort till 97,5% har jag gjort allting över datorn. Jag köpte en penna och en bok, anteckningsbok, för jag ville göra lite matteuppgifter på ett flygplan och skulle inte ha internetuppkoppling och jag ville inte dra upp datorn, så då satt jag med en penna. Men i övrigt så är det inte nödvändigt att ha en penna, utan det klarar man sig utan. För mig är det mycket bättre att skriva på en dator. Jag gillar inte alls det här med pennor och papper. Här är 2016 och vi har teknik som vi kan använda, många av oss i alla fall. Så för mig är det positivt. Man behöver inte heller några hackarkunskaper. Det är ganska enkelt att använda det här distansprogrammet. Man får uppgifterna och så skickar tillbaka det. Har man problem så finns det en dataansvarig som är jättebra. Man kan ta kontakt med honom om man vill ha hjälp, och han har gjort lite videor och visar hur man gör. För exempel så ville jag ha hjälp med det här nu när jag ska göra presentationen. Jag ville ha hjälp med animationerna och han gjorde en liten guide, 3 minuter. Jag kan kolla hur man gör. Väldigt smidigt. Men sen kan man också söka efter sina lösningar. Man behöver inte heller något busskort för att ta sig till skolan. Vakna på morgonen, äta frukost. Kanske kolla lite på TV, sen öppnar jag datorn och gör mina uppgifter. I vardagsrummet eller i sovrummet eller i köksrummet eller vad som passar mig bäst. Man behöver inte spendera pengar på att pendla. Okej, och jag vill visa, det här är en av de ställen som jag har haft bäst studiero faktiskt. Om jag sitter hemma och ska studera, speciellt om det är någon liksom uppgift eller ämne som jag inte tycker är jättekul,
Då blir det ofta så att ja, jag ska plugga men det är lite smutsigt här hemma så jag börjar städa först och så sen så kanske jag ska laga mat och så sen ska jag diska och så skjuter jag liksom bara upp mina skoluppgifter. Jag satt och pluggade på ett tåg, SJ 3000. Jättebra för det är jättesnabbt internet och sitter man på ett tåg, där är det inte så mycket som kan distrahera en utan har inte så mycket mer att göra utan det är bara att sätta sig och plugga. Så jag rekommenderar att om man åker tåg och gör en distansutbildning att försöka göra sina uppgifter på tåget. Men jag vet inte om jag skulle rekommendera att åka tåg bara för att få ha någonstans att plugga. Det vill jag. Och vart någonstans? Jag har pluggat mina 3 år på Tornedalens folkhögskola och jag skulle absolut rekommendera det. Det har funkat jättebra för mig. Jag har också sökt lite och sett, det finns flera andra alternativ. Bergslagens folkhögskola, Västerås folkhögskola, Vårdinge folkhögskola och många flera har distansutbildningar som man kan söka. Och för att söka så skickar man in ett personligt brev. Det här är mina lärare som jag har haft, Kalle, Malin och Johan. Och de har varit jättebra med mig och hoppas att de är lika bra med alla andra också, men jag kan inte svara för det. De är uppkopplade i alla fall måndag till fredag oftast och jag kan skicka mail till dem eller chatta med dem när jag behöver hjälp med mina uppgifter. Och ibland så träffas vi också så här med videosamtal eller att vi gör inspelningar. De gör en inspelning på vad som ska göras och så sen så gör jag en inspelning. Som nu gör jag en muntlig presentation. Det här är min redovisning då. Och jag var också upp till Övertorneå och hälsa på dem som man inte måste göra men jag var väldigt nyfiken på att se hur det är där uppe och åkte upp och hälsa på. Det här är lärare Malin och så är det jag och så är det lärare Anders. Jag var i Tornedal. Det var en jättetrevlig upplevelse. Och jag hade tur med vädret. Det var jättefint i mars när jag var där. Ja, det rekommenderar jag. Men det är långt att åka, det kostar och det tar tid. Men helt klart värt det. Och där åker man tåget då så kan man också studera på tåget. Så har allting gjort när man kommer fram. Och för att sammanfatta, studera på distans är kanske inte för alla, men för mig funkar det jättebra. Och jag hoppas att den här lilla guiden har kunnat ge lite vägledning för vem det kan passa för och vem det inte kan passa för att studera på distans. Så får jag tacka för mig och tack för att ni tittade.